Gunilla här. Jag sitter här i Los Angeles i mitt fina hus. Jag sitter här med min mamma Iris. Ska du hälsa på alla? Hon är lite tjurig idag. Jag har inte sjungit för henne. Ni vet ju att jag kan sälja ut Madison Square Garden. Kan ni lyssna här? Summertime and the living is easy. Var är Erika? Erika! Nu måste jag göra mig i ordning för att jag ska ha en frulunch. Usch, man ska åka till Isabel Adriana. Oh, alltså Isabel, hon har ingen stil, ingen klass. Usch!